Nya hot från Kina som skulle kunna sänka den globala ekonomin. Högre inflationssiffror från USA och en av techjättarna som jag tycker att det finns ett intressant köpläge i just nu. Det och era önskemål kommer jag att gå igenom i den här marknadsuppdateringen. Häng med! Önskemålen i den här videon är hämtade från min senaste marknadsuppdatering då. Så om ni vill vara med i framtida videos så kommentera vad ni vill att jag ska titta på. Jag kikade själv på råvaror i förra videon och där nämnde jag att flera av de här råvarorna har brutit upp från långa baser. Och när många tillgångar samtidigt bryter upp från långa baser så brukar vi ha en mer ihållande uppgång framför oss. Vi får se om det spelar ut för råvarorna. Till att börja med så ska vi köra lite snabb summering av det jag pratat om i tidigare marknadsuppdateringar. Vi pratade om norska Tomra, svenska Boliden och Betsson. Sen så tog jag också en liten pitch om minnesbolagen, alltså minnestillverkarna Micron, SK Hynix och Samsung. Och nu i senaste då så var det råvaror. Och för att det här inte ska bli alldeles för långdraget så jag har dragit ihop en enda print på hur alla aktier har presterat som jag har tagit upp som pitchar eller vad man nu vill kalla det här i marknadsuppdateringarna. Och bäst har Boliden presterat. Micron, Samsung, Betsson och Tomra har vi där som just nu är flat, har fallit tillbaka här under veckan och är typ tillbaks där jag börjar prata om aktien. Bilden är tagen på en månads perspektiv och där ska man ju flagga för att alla de här pitcherna är ju inte en månad gamla ännu utan bara en liten överblicksbild över hur de har presterat. Och förra veckan så snackade jag om råvaror rent generellt. Jag pratade om metaller och om mjuka råvaror. I bilden så ser ni hur råvarorna har presterat under den senaste veckan. Jag slängde också in SP500 som en liten måttstock. Silver är den tillgång som presterat bäst sen jag gjorde min förra video. Men vi går raskt vidare till Alfred Nobel som kanske återuppstått från de döda och är nu intresserad av svenska Revolution Race. Så vi ska in och titta i graferna. Vi börjar inne på TradingView där har ni, som ni ser då i bilden här, så har jag två stora nivåer egentligen och just nu så har de varit uppe och reversat på den här nivån. Och varför anser jag det var en viktig nivå? Jo, för att vi har flera bottnar här ifrån 2022 och från 2021 som aktien har reagerat på tidigare. Och det har vi gjort även denna gång och nu så har det blivit lite svaghet i aktien idag. Den är 5%, jag spelar in här på torsdags eftermiddagen. Och det är framförallt de här två stora zonerna som jag skulle titta på. Vi har den på 52,6 och här upp, man skulle kunna rita det som en större zon. Nu har jag bara dragit ut streck här då. Men det är framförallt den nivån som jag anser vara key på nedsidan. Men man ska inte sitta här och vara negativ att de nu har börjat rekylera lite. Det är fortfarande en positiv trend anser jag då. Vi har högre bottnar och högre toppar. Så länge vi inte bryter den här nivån som är den lägsta botten den senaste tiden, så är trenden fortfarande intakt enligt mig. Om vi kollar lite snabbt på börsdata så är ju Revolution Race ett bolag som har levererat fint faktiskt sedan de sattes på börsen. Man ska också komma ihåg att Revolution Race gör ju, för er som inte känner till dem, gör ju de liksom friluftskläder som ska vara liksom prisvärda men ändå bra kvalitet. Och det har väl kanske inte varit den lättaste marknaden heller för den här typen av bolag. Inflationen har slagit till hårt, man hade liksom pandemin som blev en jätteuppsving för liksom outdoor living. Alla skulle vara ute och bli naturmänniskor. Sen så insåg man att man behövde gå tillbaka till sitt jobb och då var det inte lika kul längre. Så jag tycker att Revolution Race har gjort det bra trots att vi haft de här liksom högre räntor, tuff ekonomi i helhet plus att man hade då tuffa jämförelsetal från pandemin. Så tycker jag ändå att Revolution Race har gjort det helt okej. Tillväxttakten här, omsättningen de senaste tre åren ligger upp mot 25% och vinsten under samma period upp 19%, handlas just nu på P/E 24, har låg skuldsättning. Så Revolution Race, jag tycker att det är ett fint kvalitetsbolag. Också någonting som jag skulle vara intresserad av att äga själv. Jag äger ingenting i aktien just nu, men jag har spånat lite på dem att plocka in i någon coffee can eller någon så här långsiktig portfölj. Sen så vill jag själv lyfta upp inflationssiffrorna i USA som kom ut i onsdags. Och de var ju högre än väntat på alla plan och det här blir lite huvudbry för marknaden. Marknaden har ju bettat på att räntorna ska komma ner i år. Men för att man ska börja sänka räntorna så vill man givetvis se att inflationen kommer ner till det 2-procentiga målet som Fed tjatar om och alla andra centralbanker runt om i världen. Och just drömmarna om räntesänkningar tror jag är grusade just nu. Om ni tittar till bilden här så ser vi då att marknaden just nu prisar in två stycken sänkningar i år. Och att den första sänkningen kommer ske så pass sent som i september. Det är en väldigt stor diff mot det vi såg i början av året och där jag anser marknaden har handlat mycket på. Att räntorna ska komma ner, att man ska sänka en 4-5 gånger, det var det marknaden bettade på i början av året. Nu är vi alltså nere på två sänkningar och om inflationen fortsätter upp så här. Vi har ju sett till exempel råvarorna som vi pratade om i förra videon fortsätter upp och det kommer sätta press på inflationen.
så ser jag det som också som troligt att vi inte får någon sänkning i USA. För en grej man ska tänka på där, det är att motivationen till att sänka räntan är nog inte jättehög hos Feds när inflationen är hög, arbetsmarknaden är stark och vi har haft en hel del makron som har börjat vända uppåt. Men för er som fortfarande hoppas på räntesänkningar så finns det ju ett hopp i form av presidentvalet som kommer senare i år i USA. Vi vet alla att en god ekonomi och en liksom glad ekonomi där hushållen mår bra är liksom att föredra för kandidaten. Joe Biden var ute på sin Twitter ganska så fort efter att inflationssiffrorna hade släppts i onsdags. Och där mer eller mindre i sin tweet så lovade han att räntesänkningar kommer komma senare i år. Joe Biden har ju ingenting med räntesänkningarna att göra, det ska man ju påpeka. Men han ser det nog som en liksom... Att vinna över lite röster till valet så skulle han nog vilja se räntesänkningar. Så det kan bli en del politiska påtryckningar. Och sen liksom, det är klart man litar på Joe Biden. Jag menar, kolla på den här videon, han cyklar lite grann bara. Det är klart att han kan allting om det här. Vidare så har vi Zon 4757, ganska ballt namn får man ju säga där. Som vill titta på investmentbolaget i USA som heter The Destiny Tech 100. Det är ju håsat namn. Och ett namn som inte går av för hackor direkt. Under den senaste veckan, för er som liksom följer mycket amerikanska marknaden så har man säkert sett den här. Aktien handlas under ticker DXYZ, också där ganska håsigt, känns liksom zoomigt. Det känns som något som zoomers drar sig till. Och den var ju upp här 1000% på bara 8 handelsdagar. Och det här är då ett investmentbolag. Och när ett investmentbolag rör sig 1000% på så här kort tid så kan man undra vad fan äger man för någonting för att det ska motiveras en sån här stark uppgång. Det ska ni få reda på här alldeles strax. Det är nämligen så att de äger Elon Musks SpaceX, Axiom Space, Epic Games, Superhuman, OpenAI, ni vet Sam Altmans bolag, Revolut och Stripe för att nämna några. Liksom väldigt håsiga sektorer är man inne och vevar i ganska mycket mot rymden. Och absolut så kan ju det här, kan man tycka att de här bolagen borde ha en premie eftersom man inte kommer åt de här bolagen som liksom privatinvesterare. Jag själv vill att investera i SpaceX men det är inte möjligt. Sitter man på en liten höstack som jag gör i pengaväg så kommer man inte in i SpaceX. Utan man får ju vänta tills det blir någon eventuell börsnotering eller försöka handla bolag som till exempel DXYZ som då äger aktier där i. Men någonstans så blir det ju en kaxig värdering. I den senaste rapporten så kan man läsa att NAV-kursen, alltså Net Asset Value, vi kan säga att det är liksom substansen i bolaget, precis som vi tittar på investmentbolag här hemma. Efter sitt rally så var i alla fall DXYZ uppe på en 20 gånger sin NAV, alltså substansen. Så en substanspremie på 1900%. Här på hemmaplan kan man sitta och vara lite lack över när Investor kommer under 10% i substansrabatt. Här hade vi alltså 1900% i premie. Så jag tror inte den här håsen kommer kunna hålla i sig. Dock så är det ju väldigt intressanta bolag och den här aktien kommer säkert alltid att handlas till någon typ av premie. Men håsen som var här i veckan var nog lite överjävlig. Så jag själv skulle vara lite försiktig i aktien. Men vi vet också att sådana här aktier kan gå väldigt starkt under en lång tid. Det blir hås och så ska fler in och fler in. Så ja, den är väl intressant ändå va. Men det är ingenting som jag själv personligen skulle handla. Nu är det dags för snus nummer 2. Innan vi går in och kollar på AKKC8ZI som vi tittar på B3 Consulting och Nibe. Och just gällande Nibe så kommer jag inte ta upp den igen. Jag hade med den i marknadsuppdatering här för 2 veckor sedan. Så jag får referera till den videon om du vill höra mina tankar om Nibe. Jag tycker inte någonting har förändrats i Nibe sedan jag pratade om aktien sist. Men B3 Consulting ska vi absolut titta på. Och vi hoppar in och kikar lite tekniskt på B3 Consulting som faktiskt är upp 1% här på onsdagen trots baissig börs. OMXS30 faktiskt ner 1,3% idag. Sämsta dagen på länge för Mexen. Och B3, jag tycker ändå den ser lite intressant ut här i liksom det större perspektivet. Vi har vänt om runt den här stora stödnivån från 2022 och vi har varit där 2 gånger och testat. Och just nu så ser det faktiskt ut som vi har en liten högre botten och en högre topp här. Men vi har inte mycket styrka i aktien. Det jag vill se hända här i B3 för att man ska bli mer positiv är att den kan börja bryta upp här ovanför MA20, MA50 och att den i så fall kan ta ut den här toppen igen. Så generellt får man ändå säga att alltså, det är riktig utfärdsåkning här i B3. Jag äger själv aktien en liten steg i min buy and hold portfölj. Med fast i hand så borde jag valt en annan IT-konsult för jag har liksom haft fel i B3 Consulting, så mycket kan man ju säga. Men jag hoppas väl ändå att det kan bli bra på sikt då. Men ja, jag vill se lite styrka i aktien och det är framförallt de här zonerna jag tittar på. Stödnivå nere runt 80 kronor, motstånd uppemot 95. Nu ska vi prata om hotet från Kina. Xi Jinping träffade nyligen Taiwans tidigare president
Ma Ying-ju. Jag började läsa innantill där, det ska jag erkänna. Och han sa väl egentligen att ingenting kan stoppa Kina från att Taiwan ska bli en del av Kina igen. Han säger yttre inblandning kan inte stoppa den historiska trenden med återförening av landet och familjen. Det finns ingen bitterhet som inte kan lösas. Inget problem som inte kan diskuteras och ingen kraft som kan skilja oss åt, säger Xi Jinping på den här träffen. Och det är ju inte jättepositivt. Om det blir en invasion av Taiwan så kommer det att ha förödande konsekvenser, inte bara på halvledarbolagen som jag själv äger, utan på hela den globala ekonomin. Och då är det nämligen så pass fiffigt att Bloomberg har kommit med en analys här tidigare under året, där de liksom har gjort en kalkyl på vad som kan hända med den globala ekonomin ifall Kina skulle invadera Taiwan. Det ni ser här i bild är drawdowns i globalt BNP, alltså total nedgång i globalt BNP om det här händer. Och då säger man då ett krig i Taiwan mellan Kina och Taiwan skulle få globalt BNP att droppa med ungefär 10%. Och för att jämföra det med någonting så har vi finanskrisen här, stannade in runt 6% på globalt BNP, och pandemin samma sak där. Så det skulle vara en riktig vombo-kombo här ifall det här skulle ske. Så är det liksom i magnitud nästan som finanskrisen 2008 och pandemin. Så illa kan det bli för den globala ekonomin. Så man ska absolut följa vad som händer i Kina och Taiwan. Men jag vill också flagga för att det här är inget nytt hot, utan Xi Jinping har slängt sig med de här uttalanden liksom under de senaste 10 åren. Men det som är läskigt är att det har blivit mer frekvent med militärövningar nu runt just Taiwan. Och om man skulle vilja höra mer om just det här ämnet så har jag givetvis gjort en video som heter Den största risken för börsen just nu, Kina och Taiwan. Det finns länk i beskrivningen till den här videon. Det är snabba puckar idag och Findis, Mudboy Sweden 9154 och FT 9737 vill alltså titta på försvarsaktier. Och som ni ser här i deras kommentarer så var det ju kanske några fler önskemål, men jag tänker att vi ska hålla oss till försvarsaktierna just den här gången. Och jag kommer titta på Saab, tyska Rheinmetall och Astor som har varit väldigt populära här. Och de är ju kanske lite extra intressanta nu då. För i veckan så har de konkat ner ganska så rejält, första stora drådanen på ett tag. Och det här var då efter att Goldman Sachs kom ut och egentligen sa att vi tycker att värderingarna är dyra just nu. Om det var den enskilda anledningen, det kan vi diskutera i små grupper i kommentarsfältet. Man kan ju också tro att det finns en del vinstemtagningar med försvarsaktierna att göra. Och när det börjar skaka till så tror jag att folk blir ganska nervösa ganska så fort. Och det tycker jag väl vi såg här i veckan. Men om vi börjar med Astor så har ju den fortsatt ner här idag. Och om vi kollar för veckan nu då, som vi är inne på, från högsta till lägsta nivå så är den faktiskt ner 23%. Så den har ju börjat hamras ner ganska så hårt. Och trenden är väl fortfarande positiv, även om momentum har börjat skifta lite här. Och då gillar jag helt enkelt att titta på liksom större stödnivåer. Och det har vi en här ner mot 17,3. Och det är väl den första intressanta zonen tycker jag egentligen i Astor, om man skulle försöka se på något typ av dippköp här. Tar vi oss vidare till Saab så har ju den ändå gjort det okej sen sin stora drawdown här i tisdags när de här nyheterna kom, eller den här analysen som i alla fall satte igång rörelsen ner. Den är fortfarande ner en ish 10%. Och det jag tittar på här är egentligen de här tidigare topparna runt 858 kronor. Samma sak här i Saab, även om utseendet har förändrats och det var enormt höga volymer här, så är ju trenden fortfarande uppåt. MA200 pumpar uppåt, MA50 likaså. Så än så länge är det väl inte så stor fara på taket, utan en stor säljdag efter en väldigt lång tid av uppgång. Och samma sak i tyska Rheinmetall, studsade just nu då på MA20, och om den skulle brytas, ja, då ser det nog ut att finnas en del nedsida, till exempel ner hit mot 439-440, vi har MA50 och lite tidigare toppar där. Jag är ganska basics här när jag kollar efter stödzoner. Så det är väl den nivån jag skulle titta på, om den inte börjar visa styrka här och nu från MA20. När de reagerar så här aktierna på väldigt starkt på en specifik nivå, på ett MA till exempel då, så tycker jag att den är intressant att titta på framöver. Så ett test av MA20 igen, väldigt intressant att spana på. Och som ni ser här i bilden så har vi då en bild sedan 2022 på de här försvarsaktierna. Så ser vi att de har levererat väldigt bra, så det är inte konstigt om det kommer lite rekyler
efter så här pass starka uppgångar som de här aktierna ändå har bjudit på. Sen får man väl ändå säga att Goldman Sachs har ju absolut rätt i det de säger också. Värderingarna börjar bli väldigt stretchade i den här sektorn. Frågan är bara hur långt de kan fortsätta nu i det kortare perspektivet. Nu ska vi över till min tredje och sista spaning här, och det är en av techjättarna som absolut inte har fått speciellt mycket kärlek här under 2024. Inte heller under 2023 om vi ska vara ärliga. Är det någon som har någon gissning? Vi kör trumvirvel och väntar in kommentarerna. Drrr. Det är Apple vi ska snacka om. Och varför är Apple intressant nu? Jo, Apple har ju haft det tufft. Deras vinster och deras omsättning har ju mer eller mindre stått still nu under 4 års tid. Det har varit en tuff makroekonomi och de säljer ju framförallt hårdvara och ganska så dyr hårdvara till liksom hushåll eller framförallt till privatpersoner. Så de har haft det tuffare än många andra techbolag som har mer viktning mot liksom mjukvara och B2B. Så det har varit lite körigt där i Apple. Som ni ser här, sen 2021 har det inte hänt någonting i bolaget mer eller mindre. Men kanske finns det lite ljus i tunneln här och nu. Och varför tror jag att det finns lite ljus just nu? Jo, det är så att Taiwan Semiconductor som dyker upp då och då på den här kanalen råkar ju vara mitt största innehav också. Om man skulle vilja veta mer om dem så finns det länk i beskrivningen till min video om just bolaget. Men alla taiwanesiska bolag, alla större i alla fall, rapporterar sin omsättning månadsvis. Det är väldigt trevligt för oss investerare. Så de kom här i veckan med sina siffror för mars månad. Och det visar sig att omsättningen är upp 34% under mars. Alltså en väldigt fin tillväxt. Och varför är det då intressant om ett taiwanesiskt bolag kommer in med så här stark tillväxt? Vad spelar det för roll för Apple? Jo, Apple är Taiwan Semiconductors absolut största kund. Och under 2023 så stod de för ungefär 25% av den totala omsättningen. Så jag tänker att om en av Apples största leverantörer presterar så här pass starkt så borde Apple i alla fall inte gå piss och skit. Man ska ha klart för sig att det är ju inte den enda kunden. Vi har till exempel Nvidia som är den näst största kunden som vi vet osar på riktigt starkt och visar väldigt bra tillväxt. Det kan vara de som driver upp Taiwan Semiconductor-siffror, men jag tror i alla fall att om Apples siffror skulle varit riktigt dåliga så skulle vi inte kunna se sån här tillväxt i Taiwan Semiconductors. Och om vi fortsätter att hålla oss i Taiwan så kan vi också titta på världens största kontraktstillverkare, nämligen Foxconn. Och som jag nämnde då så måste de här bolagen leverera sin omsättningstillväxt varje månad. Och vad hade man då för omsättningstillväxt? Jo, 12% för mars mot mars året innan. Så även Foxconn då, som mer eller mindre sätter ihop alla produkter som iPads, iPhones, Max och så vidare, växte då med 12%, och man sa också att man ser bra tillväxt framför sig under Q2. Så vi har de två största leverantörerna till Apple som flaggar för väldigt stark tillväxt. Då bör Apple prestera okej, tänker jag. Det kan vara en enkel tanke och vi får helt enkelt se i rapporten här framöver. Men jag tycker också att den ser intressant ut om vi kollar på det tekniska läget i Apple. Till att börja med så har den ju handlats i en stor range här mellan toppnivåer runt 200 ungefär och botten runt 167 där i krokarna. Och aktien är ju där nere nu igen. Vi har lite positiva divergenser, vi ser att RSI har rört sig uppåt samtidigt som kursen har rört sig neråt. Vi har en stor stödnivå och det jag saknar nu i Apple är att den ska visa lite styrka här i det kortare perspektivet. Och vad menar jag med det? Jo, jag skulle vilja se att Apple kan börja bryta upp ur den här fallande och till exempel bara ovanför MA20 eller MA10 som vi ser att kurserna har haft problem med här sedan innan. Så om vi skulle börja se lite styrka i Apple och att den kan börja bryta upp här ovanför sina MAs, då kommer jag nog personligen att testa en position i Apple. För den här techjätten så är det ungefär 3-3,5 veckor kvar tills de kommer med sin rapport och då får man ju lite facit på om de här siffrorna från Foxconn och från Taiwan Semiconductors faktiskt spelar in någon vidare roll på Apples siffror här och nu. Jag tycker i alla fall att den är intressant och den har inte fått mycket kärlek, den har inte hängt med i A-håsen och kanske då om vi kan vänta oss bättre tillväxt då, så kan marknaden börja värdera upp Apple på nytt. Dagens video är i betalt samarbete med RoboMarkets. Om du vill handla aktier med billigare courtage och kunna ha dollarkonto på ditt ISK samtidigt som du kan handla direkt i graferna på TradingView, så är RoboMarkets någonting för dig. Skapa konto via länken som jag har i min beskrivning och ett stort tack till RoboMarkets. Så mina egna spaningar för den här veckan: nya hot från Kina, högre inflation som kan ställa till det för marknaden framöver, och Apple som jag tycker ser intressant ut för att eventuellt köpa in en position som ett litet reversal play. Om du vill vara med i nästa video, glöm inte att kommentera. Och om du tycker om det här, gilla, följ kanalen så blir jag väldigt glad. Ha det bra. Ciao.